Okej, då kör vi igen. Jörgen på JO som kanske tar det lite försiktigare nu. Ja, det där sätter sig i huvudet. Vilken vinkel efter ett hittar. Inte ens Jörgen med sin enorma räckvidd hittar en retur. Jag har inte exakt statistik, men går bollen mer än 5 gånger över nät så tror jag att Äpplet och Gio har vunnit de flesta duellerna. Medan när det blir effektivt spel, serv och en bestämd första attack, då är det Jörgen och Eriks spel. Men det finns också misstag med i bilden från Erik nu. En serv kvar för Jörgen. Ut från Äpplet. Jörgen håller sitt servegame. Och Erik och Jörgen är 2 poäng från att vinna det första setet till bäst av 3 set. Ut från Äpplet, det är 4 setbollar för Jörgen Persson och Erik Lind. Första setet är slut, slutar 21-16. Trots ledning 14-11 för Wallner och Appelgren som vann EM-guld i herrdubbel tillsammans 1988, som åkte ut i kvartfinal EM 90 i Göteborg, som var i semifinal på VM i Chiba. Det var förresten också de här killarna, Lind och Persson, men då försvann de i en helt svensk semifinal mot Thomas von Scheele och Peter Karlsson, som så sensationellt vann VM-guldet där. Jörgen Persson. Erik Lind. Jag såg en klar tveksamhet på sista bollen här från Gio. När bollen var där ute på kanten igen och han skulle slå till den och tvekade. Vilket gav de sista poängen i första set. Ja, till Erik och Jörgen alltså. På tal om vändningar så gjorde Appelgren och Wallner en vändning till sin fördel i semifinalen. I den match som också var helt svensk mot Thomas von Scheele och Peter Karlsson. Och Gio och Äpplet har alltså tagit sig till final utan sett förlust. Första omgången, seger mot ett franskt par, Mommesen Ligou. Andra omgången, ett belgiskt par, Cabrera Soné. I kvartsfinal, Grubak och Harske, polackerna. Också då Peter och Thomas von Scheele i semifinal. Jörgen och Erik till final. Efter då inledningsmatchen som var besvärlig mot Solopov-Chetengin, Estland respektive OSS. 2-1 efter 21-19 i skiljeset. Sedan 2-0 mot fransmannen Gassien och Eloa. 2-0 mot bröderna Sam från Belgien. Och i semifinal 2-0 mot Lopulescu och Ukurovic från Jugoslavien. Det är andra gången i år vi har en dubbelfinal internationellt med de här två paren. Det hände också i de engelska mästerskapen i januari. Den gången vann Persson och Lind. Inte utan Ball och Appelgren. Oj! Erik Lind, nu ser på den. Synd att inte Erik spelade så här bra i singelspelet. Han försvann redan i den första omgången mot italienare Constantini. Erik hade där 3 stycken matchbollar i det fjärde setet. Följ i det femte, avgörande. Perfekt start. Sätter sig förresten Thomas von Scheele. Till höger om Thomas Peter Karlsson. Bronsmedaljören nu i herrgubben här på EM. Perfekt start skulle jag säga för
Jörgen och Erik även i det andra sättet. En otroligt perfekt start. 5-0. Den andra gången i rad som efter ett servegame slutar med poängförlust. 0-5. Du så brukar säga att Appelgren är Sveriges kanske bästa dubbelspelare. Ja, det håller jag ju fast vid. Jag tycker att det är Gio som har visat lite tveksamhet här nu också. I slutet på första set och i början på andra set. Han går och känner på sitt finger mest hela tiden nu. Sitt onda finger, ska vi säga. Det är 7-0. Det är alltså en final i bäst av tre set. Det blir ingen påtaglig stämförändring, så det här är strax slut. Överraskande stor felprocent av Gio. Första poängen i andra set. Faktum för stockholmarna. De har SM-guldet förresten i herrdubbel. De är ju klubbkompisar, så man ställer upp med sina klubbpar mestadels på SM numera. Utifrån äpplet. Kuren backhand utav Jörgen. Där kommer den. Det är komplett Persson. Behärskar nästan alla slag. Äpplet missbedömde underskruven lite grann där. Det var inte så mycket som man trodde kanske, och därför slog han ut bollen. Utifrån Gio. Han tittar på sitt finger. Och mår inte bra i det. Har du? Att i alla fall en Wallner på den. Det är 11-2. Ja, här reprisen går. Så har vi ytterligare en poäng spelad. Och den har Persson Rind också vunnit. Sörbyte nu. Ja, vad ska jag öppet vi och göra för att åstadkomma en scenförändring? Ja, då måste ju försöka få igång spelet till början med att komma in i bollduellerna. Jag tror att Äpplet ska peppa Gio lite och försöka få honom att glömma det onda i fingret och ge sitt yttersta och komma in i spelet igen. Det där. Ja, Gio har fått sätta dit några forehands nu i alla fall, så kanske blir lite på i bättre mod här. Han vill ju gärna att det ska bli en dramatisk och välspelad match här, så hoppas att han kommer tillbaka Gio igen. Första servegamet på länge som stockholmarna har vunnit. Appelgren och Wallner alltså. Svenska lagmästare för Engby. Äpplet
sett ut. Och det skiljer 7 poäng. Och det skiljer bara 7 poäng till seger för Lind och Persson. Jag tror att den här finalen är på väg att ta slut. Det blir nog inget tredje och avgörande set. Lind och Persson. Är nog på väg mot en seger. Nät ut där ifrån Erik. Med betyg. En så kvar för äpplet på sin vänsterhänte kollega Lind. Säga att den här finalen inte har blivit lika bra kvalitet som vi hade räknat med. Och nej, att fingerskadan har bidragit till det. Ja, jag tror den har bidragit mycket. Alltså det, en hockeyspelare skulle ha ruskat på huvudet bara kört vidare, men jag tror att fingersen är lite mer fin koordination, och känner du någonstans att du har ont, så då är det svårt. En sport som pingis. Jörgen nere för räkning. Och om någon spelare spelar med handleden och fingrarna mer än Giovanni, det vet jag inte om det finns någon sån. Knappast inte. Det är 10 stycken setbollar. Det är lika många matchbollar. 21-16 i det första setet. Jörgen och Erik, de har ju hållit sin kapacitet även i den här matchen, va? Och vinner övertygande. 21-16, 21-10. En revansch för Erik Lind. Stund av Balder. Och för all er också om Appelgren. Det var stora siffror och det var inget större snack om saken.